Jag tycker det är så himla fantastiskt att du, Mikael du har, alltså, du har publicerat en roman i den här romanserien, den här romanserien, deckarserien om Erik Sandström och hans kompisar sen 2014, tror jag. Den första kom. Mm. Stämmer, mm. Ja, precis. Det och, är, är en om året. Men det, jag tycker Det ska vara intressant att backa lite. där. När du skrev den här första boken, hur tänkte du där med huvudperson? För det är en väldigt speciell huvudperson? Mm. Han, det är ju inte, det är liksom, han är ju inte polis. Nej, precis. det är en ambulanssjuksköterska. ambulanssjuksköterska. Och sen så har han två väldigt speciella kompisar. Så här. Mm. <laughs> hur, hur tänkte du då när, när, du, så här, när, när du skulle bestämma dig för vem som skulle vara liksom, hjälten, ja. Ja, här... ja, Jag förstår. Ja, jag, jag tänkte nog inte så mycket, faktiskt. Eller jag tänkte inte alls, utan det föll ju naturligt. Hon... Jag är ju ingen liksom, skolad och instruerad författare utan jag är självlärd i ordets rätta bemärkelse. Eh, så att, eh, det, det fanns nog ingen, liksom, eller det fanns ingen sån plan, så där, liksom, Olika karaktärer, och vilken passar in vart, utan det blev han. Ja, eh, mycket därför, liksom, därför att det var det jag kunde. Mm. Jag har ju jobbat på ambulansen själv, jag kan miljöerna. Kan man miljöerna är det lättare att skriva på det sätt som jag skriver för jag gör ganska lite research. Utan jag, och, och då tycker jag att det kommer av sig också om jag ska stänga ner, kolla hur var det här. Utan det flyter mycket bättre om man vet vad man gör. Liksom. Så, så därför vart det ambulans och vart jävla och Gävle. Och jävla precis. Ja. Det måste vi ju komma in på också, det här med Gävle. Men jag tänkte också på kompisarna, persongalleriet. Han, han har ju två kompisar eh, Thomas och... Vad heter den här? Patrik. Mm -hmm. som, som liksom, Tomas är ju lite mer så här, enstöring och Patrik är lite mer så här, ordentlig. Mm. Där måste du ha tänkt någonting. Och Erik har ju liksom missbruksproblem. Ja, nej, men det, är väl, alltså, det var väl inte så genomtänkt. Utan det, man känner ju det när man skriver, liksom, hur jag gör det i alla fall. Och säkert du också, när du skriver dina böcker. Att Man får liksom, en känsla för vad som känns bra. Och, Karaktärerna, hur de beter sig... Det är en, alltså en stor del av dramaturgin byggs ju utifrån karaktärerna. Och, och liksom, så dynamiken mellan de där tre då, eh, måste ju stämma på något sätt. Så Det kan inte vara tre Erik Sandström och det kan inte vara tre knasiga eh, Thomas-personer eller tre slätstrukna, <hör> utan det måste vara liksom allting. Det är ju ganska vågat att göra hjälten ha missbruksproblem. Liksom. Och han har det i bo, bok efter bok. Så här, och han ja. blir ren och så här återfaller han. Du hade ju kunnat gå andra vägen och göra, göra allt med Patrik, liksom, mm. den, den, den bärande som är ordentlig. Så där. Men det måste, vad var det som gjorde liksom, att...? Nu är det ju just att han att, att är ambulanssjuksköterska men om det istället vore en kommissarie mm. så har de ju nästan alltid alkoholproblem och är frånskilda och träffar inte barnen. Och. Så, att, så att just den där... Det var nog ganska klassiskt ändå, tror jag. Eh, att, att det vart så. Mm. Så Mycket färgad liksom, av, av det som var populärt då och som fortfarande är. Liksom, hur, hur Det är byggt ungefär mm. så. Det, det kanske är just att det är en ambulanssjuksköterska som gör att jag tänker men han kan ju inte ha missbruksproblem. Nej, <här> här <går> <här> liksom. de, de har ju det också. Liksom. <här> ja. Och de har ju också tillgång till, till, till grejerna på jobbet. Och det var ju... Alltså då, 2014 kom ju den. Sen släpptes ju den igen. Då såldes ju den nästan ingenting. Och sen släpptes ju den igen på digitalt, på ljud och e-bok och, och lite andra format av Lind och Company 2017, tror jag det var. 1617. Och, och när den släpptes då, då, då fanns det just inte så mycket spänningsromaner som inte var polis. Ah, det. Utan, så det var, det var en ganska, lite speciellt så. Nu, mm. nu finns det ju en hel del, men det gjorde inte mm. det. var lite för i din tid. Här, liksom. Lite kanske. Mm. Och sen Gävle här då. Mm. Att, eh, va, hur kommer det sig att det blev Gävle? Alltså, det är en tacksam miljö. <coughs> det, ja, men sen är det ju samma svar som på det andra, det vill säga att mm. man, man kan mm. stället. Mm. Man, man, vet, man vet vart vägarna är och hur det går och man kan se det framför sig. Då blir det mycket lättare att skriva. Men sen är ju Gävle, jag, en om man nu liksom gör en efterhandskonstruktion, så tänk bara, varför funkar det? Jo, det tror jag är för att, att, att gemene man har någon sorts uppfattning om mindre städer. Gävle hade kunnat vara Sundsvall. Liksom. Halvtrist industri, det är varken vinter eller, eller sommar och, och det är tråkigt. Liksom. Mm. Mm. Så tycker inte vi som bor här. Men, men jag tror att uppfattningen är ju inte att nu tar vi en utfruktig till liksom, Utan det är snarare ett ställe man åker, åker förbi, liksom, man passerar. Alla vet vart det är, alla känner igen Brynäs hockey, äh, Gävlebocken. Men, men sen vet man inte så mycket mer.